Nubaninho, Marcos Wilson där och nummer 10, Jelena Polis! Och kaptenerna till slut. Tillsammans. Många som undrade hur man skulle klara att bli av med Guillermo Molins som pådrivare, som förebild på alla tränare. Marcus Rosenberg har visat att han kunde fylla upp tomrummet som kapten. Och det vi har vetat nu ett tag, det blir nu bekräftat genom den här gesten. Det är bra att materialförvaltaren hjälper till att ställa materialet på plats. Och då skjuts det i klubbens regi. Fyrverkerier. Och då har man väl hämtat tillstånd för det då. Man bort till hoppande läktarna naturligtvis. Och det här laget satsar på att klara sig ut i Champions League och kanske då att bli lika bra som årgångarna 1949, 1950, 1951 då Malmö FF vann SM-guldet tre år i rad. Den sviten är ju påbörjad. Nu med de två raka segrarna, tangering av SM-gulden 1970 och 1971 och av 1974 och 1975. Storklubben Malmö FF har tagit sitt 18:e SM-guld och får sikta då på tredje raka som sagt. MFF-hymnen kan det väl vara lämpligt att så smått runda av och säga grattis till 18:e SM-guldet Malmö FF. En omgång återstår, 1 november klockan 13 då Malmö spelar borta mot Åtvidaberg. Tack och hej från Swedbank Stadion med MFF-hymnen.